God morgon, god morgon. Wikegård här. Jag har valt ut två stycken matcher av de som kommer. Jag har valt ut Carolina mot Toronto. Toronto är ett trött lag utan seger. Utan seger ska jag inte säga, men utan roder. Ingen som styr ordentligt där. Och det verkar vara, de har en coach som jag tror ingen egentligen gillar. Coachen i Carolina var där 200 år. Lite grann mellanspel just i Toronto för något år sedan är Paul Maurice. Hemma seger för Carolina, garanterat. Garanterat. 2-0-5. Och sen så tror jag att Colorado studsar tillbaks efter senaste hemmafiaskot där man fick stryk och slår St. Louis. St. Louis har ju också kapacitet men har en ganska starkt vikande trend och har problem får man väl säga. Och där är oddset 2-15. Jag tar inget över-underspel eller något sånt där, utan det får bli ett rakt, snyggt odds på 4-20 på Carolina vinst och Avalanche vinst. Det är ingenting att snacka. Jag ska bara gå in och kolla en snabbis på vad de säger om matchen. Avalanche här igen. Right direction, precis. 54-51. Hyfsat. St. Louis har vunnit 2 av de sista 10. Nej, men så får det bli. Carolina vinner och Avalanche vinner. Så lycka till med spelet. Tjena. Hej då.